Hej och välkomna till Folkbildningsrådets seminarium En plats med plats för engagemang, folkhögskoledeltagarnas samhällsengagemang. I den tid vi lever i, då demokratin möter stora utmaningar, så är det medborgerliga engagemanget kanske viktigare än någonsin. Vi lever i en tid då många kriser vänder upp och ner på vår tillvaro. Bara under 20-talet har vi hunnit uppleva en global pandemi och ett krig i vårt närområde som påverkar våra liv i stort och smått. Bland annat i form av det engagemang för människor på flykt som just nu präglas så mycket av arbetet inom folkbildningen. Samtidigt så är demokratin på tillbakagång i flera länder där civilsamhällets utrymme att agera och påverka också krymper och därmed utrymmet för människor att delta aktivt i demokratin. I Folkbildningsrådets rapport Ett engagerande mikrokosmos, folkhögskoledeltagarna och deras samhällsengagemang så jämförs folkhögskoledeltagarnas engagemang som samhällsmedborgare med engagemanget bland medborgare i stort. Rapporten visar på att folkhögskolan är en plats som drar deltagarna in i ett samhällsengagemang på ett särskilt sätt. Och det ställer viktiga frågor. Vad kan vi lära av folkhögskolornas idéer och arbetssätt? Har vi råd att inte ta tillvara och stärka folkhögskolans potential och betydelse för demokratin? Vi ska nu samtala om dessa frågor. Först tillsammans med rapportförfattarna Lars Svedberg och Erik Sjöstrand som är vid Marie Cederschiöld högskola, det som tidigare hette Ersta Sköndal Bräcke högskola. Därefter har vi en panel bestående av Felicia Hedström som är rektor vid Jakobsbergs folkhögskola, Anna Jänke som är regionstyrelseledamot för Moderaterna i Region Skåne och Gunilla Svantorp som är riksdagsledamot för Socialdemokraterna, ordförande i utbildningsutskottet och ledamot av Folkbildningsrådets styrelse. Jag som ska försöka lotsa oss genom det här samtalet heter Peter Gustafsson och är journalist med bakgrund i folkbildningen. Du kan ställa frågor till forskarna och panelisterna genom att använda dig av frågor- och svar-funktionen, Q&A som det kallas på svenska, som du kan hitta i menyraden längst ner på skärmen. Det är Tor Rutgersson som bemannar frågelådan och ser till att du får svar antingen av panelisterna eller direkt online. Har du praktiska frågor kring teknik och ljud och annat så kan du istället ställa dem i chatten så kommer Maria Sundström Resaisi att svara som är värd. Samtalet spelas in och kommer senare att vara tillgängligt i en textad version via Folkbildningsrådets hemsida. Jag börjar med att ställa frågor till forskarna om den här eminenta rapporten. Lars, blir man mer samhällsengagerad av att gå på folkhögskolan? Ja, det blir kort och gott. Så blir en hel del av de studerande det. Långt ifrån alla. Erik och jag visar ju att det särskiljer sig ganska mycket. Det anmärkningsvärda är att det är så många med svaga eller bräckliga förutsättningar och bakgrund som faktiskt blir aktiva och engagerade. Och det är väl det mest häpnadsväckande, så att säga. Att där fungerar folkhögskolans traditioner fortfarande. Om man tittar på, om man jämför de ni har ju undersökt fyra folkhögskolor. Mm. Och hur skiljer sig... Vi har inte undersökt fyra folkhögskolor. Nej, ni har undersökt alla. Ja. Ursäkta, förlåt. Precis. Ni har undersökt alla folkhögskolor, men ja. Ni har djupstuderat. Precis. Fyra, exakt. Och hur skiljer det sig då från befolkningen i stort när ni gör jämförelser? Ja, det skiljer sig anmärkningsvärt lite. Det är det som är det intressanta. Särskilt kurserna är ju till och med mer aktiva än befolkningen i övrigt. Men som sagt, återigen, det här att allmänkurserna med så bräckliga förutsättningar och bakgrunder i de här sammanhangen, nota bene. Det är ju där det anmärkningsvärda fortsätter att ske. Att folkhögskolan uppenbarligen når fram till dessa individer så att de från de har börjat som oftast som helt passiva medborgare när de slutar så är de mycket mer engagerade
bokstavligt talat. Alltså de är ideellt engagerade i huvudsak och på organiserade sätt, men också lite mer informellt. Och allt det där finns det alltså förutsättningar för i folkhögskolan och dess miljö och dess historik. Mm, just det. Och i vilken mån kan man säga att de, för ni skiljer ju också mellan allmän och särskild kurs, och det är väldigt olika förutsättningar. Vad är den stora skillnaden mellan allmän och särskild kurs? Ja, det är ju att de särskild kurserna i väldigt hög grad är målmedvetna personer med goda skolbakgrunder och så vidare som går särskilt kurser av väldigt specifika syften. Och det är en helt annan grupp medborgare än de som går på allmän kurs. Så att de som går särskilt kurs, de var kanske samhällsengagerade innan, medan de som gick på allmän kurs så att säga, får engagemang när de kommer till folk. Ja, kan man säga så. Jo, lite förenklat kan man absolut säga så, som du sa. Mm. Spännande. Erik, ni pratar i rapporten, den kallar den för ett engagerande mikrokosmos. Mm. Vad är det som händer när man går på folkhögskolan? Ja, men vi försöker förstå det som att det man möter som deltagare i folkhögskolan är ett mikrokosmos av idéer, strukturer och arbetssätt som uppmuntrar och möjliggör engagemang. Och då kan man se liksom två huvudsakliga samverkande delar som vi lyfter fram i vår rapport och som hänger ihop. Det ena är att deltagarna får möjlighet att träna sina medborgerliga färdigheter. Så vi identifierar här genom våra studier av folkhögskolorna betingelser som kan bidra till att stärka de resurser och den motivation som vi vet från tidigare forskning har betydelse för om man blir en engagerad medborgare eller dras in i ett engagemang. Och då handlar de här färdigheterna om ett ökat självförtroende, man klarar sig i studien, tilltro till sig själv. Det handlar om att man får motivation, både i mötet med andra deltagare men också i undervisningen. Man läser nyheter liksom på ett nytt sätt. Och man har praktiknära arbetssätt där man får öva sig liksom i engagemang. Så om det är ena delen, så är den andra helt centrala delen är att man erbjuds en, ja, man kan säga att idéer och ideal kring engagemang översätts i en ganska handfast, enkel infrastruktur, väldigt konkret, kring den gemensamma fritiden, kring internatboendet, kring deltagarinflytandet. Mm. Så man efterfrågas, bjuds in att vara engagerad. Och det där är liksom den miljön som man möter i det här mikrokosmoset som möjliggör engagemang. Men det gäller inte alla och kanske inte överallt. Mm. Men om man ska försöka vikta de här sakerna, rubriken för seminariet är ju platsen, plats med plats för engagemang. Men man kan ju också titta på lärarna såklart, på interaktionen mellan deltagarna. Om man ska försöka vikta, vad är viktigast för engagemanget? Ja, och det kan vi inte svara på utifrån den här studien. Det vi kan göra är att lyfta fram vad man skulle kunna kalla ett antal hot mot strukturen, tänker jag. Och då det ena handlar om frågan om minskad frihet och handlingsutrymme lokalt. Att man får tydligare uppdrag som minskar liksom möjligheten att bygga en helhet utifrån förutsättningarna lokalt och deltagarna. Det andra handlar nog om färre internatplatser och fler filialer. Som ett hot mot den här infrastrukturen som finns liksom kring boende, kring att man lever och verkar tillsammans. Och den tredje kan vara, utan att tala illa om gymnasielärarna på något sätt, så om man vet att vi får in en ökad andel av gymnasielärare som skolade inom gymnasieskolans tradition och struktur, som inte är uppvuxna eller insocialiserade i det särskilda eller säregna med folkhögskolan. Ja. Klarar man att upprätthålla både arbetssätten och infrastrukturen? Just att man får in. Ja, nej, ja.
Jag skulle bara vilja lägga till att vi har beskrivit i boken faktiskt ett skede i en tidigare historisk period när staten och myndigheterna försökte göra det helt som alla andra skolformer. Och det gick man bet på därför att riksdagen samlade ihop sig och blev ganska förargad på det där. Och vad Erik antyder nu, det är ju att vi till dels på väg in i samma skede, eller är just i samma skede, där man använder folkhögskolan som ett verktyg för helt andra saker, nämligen arbetslöshet, behovet av ökad integration och så vidare. Det har alltid funnits de aspekterna i samtiden sedan lång tid tillbaka, men det gäller ju att det inte tar över handen och så att säga slår ut den här kulturen och historien och det som Erik talar om. Men inte de sakerna är viktiga då, arbetslöshet och... Jo, men det är klart det. Det har ju varit alltid i folkhögskolans historia, absolut. Det är bara att det har man ju lyckats på ett mirakulöst sätt att kombinera med de här bildningstraditionerna och den här demokratidaningen. Så att säga. Och kanske också att den här samhällsengagemanget också gör att man blir mer förberedd för arbetsmarknaden. Ja, en del av absolut. Ja, men intressant. När ni tittar nu, för ni har ju tittat på, precis som, nu, som du underströk Lars, att ni har tittat på alla folkhögskolor och sen har fördjupat några. Kan ni se att det ser ut så här på alla folkhögskolor? Eller är det vissa som utmärker sig när ni granskar? Erik, ska jag få komma in? Jag måste bara säga först att vad som åtminstone jag personligen blev lite tagen av, att man får vara försiktig med att bara romantisera rörelsefolkhögskolorna. Mm. Därför att vi var ju, ett av våra case var en offentlig driven regional folkhögskola där man är synnerligen aktiv och engagerad och har en historik, har en tradition i, precis i linje med det vi pratar med dig om. Erik? Ja. Och med risk att vara tråkig, så det vi gör här, det är att vi tittar och letar liksom väldigt aktivt efter betingelser som kan förklara varför är allmänkurserna så där aktiva. Och lägger liksom ett helhetspussel. Och alla de här sakerna finns inte på plats överallt. Men vi tror att, ja, jag tror att man kan använda det här som en tanke, liksom modell. Lokalt. Vad krävs det? Men det krävs både saker som stärker deltagarnas medborgerliga färdigheter, att rusta dem liksom för ett intresse, en motivation med resurs, och ett aktivt arbete med att erbjuda och dra in deltagarna i ett engagemang. Väldigt kort också, ni som har tittat på det här länge och så, du konstaterar det här med rörelse på skolorna och att de offentliga var så pass spännande på det här området. Men är det något annat som ni blev särskilt överraskade om i studien? Nej. det är ju som vi trodde. Alltså, ja. Vi hade ju gjort en tidigare studie. Ja, det hör till saken. Ja. Man kan inte glömma det. Alltså, vi hade förberett marken för den här studien. Och den är ju i linje med det. Men det är bara att upprepa en gång till. Folkhögskolan är fortfarande en anmärkningsvärd miljö när det gäller att bidra till att medborgarna tar ansvar för både sig själva och utveckling och historia. Vad spännande. Jag tänkte kalla in på Tor Rutgersson här nu som sitter i en studio alldeles intill och fråga om det har hunnit komma in några frågor till forskarna medan vi har dem på plats här. Hej Peter och hej studion. Absolut, det har kommit in frågor. Det fortsätter att komma in frågor. Vi får se hur många ni hinner med. Jag tänker att jag läser två stycken nu, så får ni se hur ni adresserar dem. Den första är från Frans och han undrar om rapporten visar några skillnader mellan nyanlända och andra i folkhögskolan. Och sen har vi Annette som undrar vilka är de största framgångsfaktorerna i folkhögskolans pedagogik? Och då tänker hon, vilken roll har exempelvis internatmiljö? Finns det både folkhögskolor med och utan internat i studien? Och vilka resultat i så fall skiljer det åt på något sätt? Jag tänker att jag har fler frågor liksom på lager här, men ni kan väl börja där. Precis, det är nog de vi hinner med just nu. Men vi hinner med många fler frågor idag. Och jag tror också att Tor ska försöka se till att alla får ett svar, även om inte alla
hinner svaras av panelen. Så fortsätt ställa frågor. Lars? Ja, alldeles kort ska jag försöka besvara den första frågan. På det sättet att vi har faktiskt inte data som säger när våra första generations invandrare kom till Sverige. Det vet vi inte. Däremot kan vi säga ett par saker. Och det är att anmärkningsvärt många invandrare första generationen, med ändå en del bräckligheter i utbildning och så, är anmärkningsvärt aktiva i det här vi talar om idag. Och nota bene, inte minst kvinnor. Mm. Kvinnor, första generationens invandrare kvinnor. Varsågod. Ja, och när det gäller största framgångsfaktorerna så märker ni att jag duckar liksom frågan om vad som påverkar det här mest, för det kan vi inte säga något om. Men om jag ska lyfta fram något så tror jag, om man lämnar liksom internat eller filial eller inte, så tror jag att det är värt att lyfta fram de praktiknära arbetssätten i själva liksom undervisningen. Att i undervisningen hands-on få översätta kunskap ner i engagemang. Vi möter liksom kurser och projektarbeten där elever får, eller deltagare får liksom öva sig i att bilda organisationer, i att argumentera. Och det är många deltagare som lyfter upp det där som betydelsefullt för deras samhällsengagemang. Och ja, att man får verktyg för att veta hur gör man då? Mm. Vad spännande. Tack så mycket och fortsätt ställa frågor. Och nu tackar vi panelen så länge, eller forskarna så länge. Och så kommer vi välkomna panelen som kommer in i studion här. Och så att vi kommer att få in Gunilla Svantorp och Felicia Hedström i studion. Här kommer ni. Hjärtligt välkomna. Och så har vi Anna Jänke med på länk här. Om du sätter på videon. Så ja. Perfekt. Då ser vi dig också. Hej. Hej Anna. Hjärtligt välkommen. Vad bra. Har du på mikrofonen också? Ska vi se hur ni menar? Absolut. Hjärtligt välkommen hit. Och hjärtligt välkommen Gunilla. Och hjärtligt välkommen Felicia. Tack. Och då tänkte jag börja, för nu har ni hört här på forskarrapporten, ni har också läst rapporten, och jag tänker börja fråga dig Felicia som är rektor på en folkhögskola. Känner du igen bilden som forskarna ger? Ja, det här är det vi alltid skryter om i folkhögskolan, att vi gör just det de har sagt. Så att när jag läste den, när den kom för ett år sedan ungefär, så kände jag yes. Äntligen. Just det. Svart på vitt. Ja. Var det något du blev överraskad av? Ja, men kanske att hon kunde så tydligt visa på det just som vi håller på att prata om inom folkhögskolan. Att vad vi betyder för folk och hur vi liksom bidrar till samhället genom att få det här med att känna att man är medborgare, att man kan göra någonting. Jag blev förvånad att det var så tydligt. Mm. Det var, ja. Just det. Mm. De pekade också på olika reste några varningsflagg här för utvecklingen och sådär. Delar du de bilderna också? Finns det ja, men jag tänker att den diskussionen finns ju. Den pratar alltså, att vi ska vara ganska snabba. Det som man ofta kommer fram till, så här, varför är vi en framgångsfaktor? Ja, att vi är snabba, som de sa också. Men när man är det så kan man ju just tappa det här bildningsperspektivet som vi är så måna om att hålla. Som de pratade om innan också, när man får in mycket gymnasielärare kanske, så skulle det kunna vara en risk med bildningen, att man, eller om man får göra mycket uppdragskurser och så. Men jag tänker att där är vi också ganska duktiga, alltså vi har ett snack inom folkhögskolan, alltså bland rektorer, bland lärare på skolor, enskilda skolor, mellanskolor, som är liksom, vaccinerar oss mot det där. Jag tycker att vi har gjort en hel del sådana uppdrag när vi gör yrkeskurser eller det händer saker i samhället, vi får mer pengar och jag tycker att vi ändå kan få in, vi har en sån bra, de flesta skolor har en sån bra organisation så att man klarar en hel del, men det finns såklart en gräns, så att det är viktigt att hela tiden fundera, vart går den gränsen? Men om man ska vara djävulens advokat, ja. Är det dåligt att folk är gymnasielärare? Nej, det är det inte. Men vi behöver ta hand om de som kommer i gymnasielärare. Alltså gymnasiet är ju bra också. Jag tror att ibland så ställer vi det emot. De gör ju också saker. De fixar ju också att elever blir medborgare. Men det är bara att vi gör ju det på ett annat sätt. Och vi just det här engagemanget kanske vi
klarar ibland lite bättre. Och då måste man, jag tänker så här, som rektor har jag jättestort ansvar när det kommer in gymnasielärare att snabbt sätta in, vad är det här? Det är någonting annat. Och då gäller det att man har koll på det för sig själv. Sådär, så att... En kompetensutvecklingsfråga ganska ja, mycket, och se till att kollegiet hela tiden har det samtalet. Just det. Ja. Just det. Ja, men vad spännande. Men det pratas ju också väldigt mycket i rapporten om att det sitter i väggarna och sådär. Och det blir ju särskilt intressant. Och det, rapporten, det är ju väldigt intressant att läsa rapporten, för att den är ju under en pandemi. Där väggarna plötsligt liksom försvinner någonstans. Det blir, undervisningen flyttar över till den här formen som vi nu använder idag. Vad är din bild? Hur går det att hålla fast vid de här stora framgångsfaktorerna som folkhögskolan har när färre går på internat och mer sker på distans? Alltså internatet tänker jag är en sak. Sådär. Och det har man ju, den förändringen i folkskolan har pågått länge, och det tänker jag att vi har tänkt mycket kring. Så här, då var, hur har man om man inte har internat? Alltså gör man på en olika sätt. Sen nu med covid och distans och så, tänker jag en annan sak som vi såklart, som en massa andra saker, har lärt oss massa, och som idag har vi det här. Det kanske vi skulle ha haft live förut och färre hade kunnat komma. Jag hade inte gått bara om inte var med i panelen, för jag är så himla trött på det digitala. Mm. Och det tror jag att man, alltså digitala utbildningar har ju funnits i sen brevkorrespondens, alltså man gick och läste kurs via brev. Hermods, ja. Och jag tänker att om det hade varit det mest effektiva sättet att lära, då hade det redan varit större än vad det är. Så jag tror vi måste vara lite försiktiga och tänka att det är så himla bra. Jag tror att vi också måste bromsa oss. Jag som liksom växer upp i den digitala åldern och sådär, satt på Aftonbladet chatt och älskade det, och det öppnade upp en värld för mig när jag var i min lilla by och så. Kan ändå känna att lärande, alltså det behövs ett visst inslag av att man är på plats. Och det är vissa kurser som passar på distans och vissa kanske passar mindre bra. Och vi måste våga prata om det. Men med det sagt, på min skola har vi också distanskurser som funkar jättebra, och jag ser att det funkar med bildningen där, för man har jobbat med det, men ja, inte alla kurser och framförallt inte alla deltagare. De flesta orkar inte med att plugga på distans. Jätteintressant. Och apropå distans så ska jag nu släppa in Anna Jänke i panelen som sitter på distans från Skåne. Och du är ju politiker i den region, tror jag, som har flest folkhögskolor. Och hur viktigt är det för regionen att vi har samhällsengagerade medborgare? Ja, men det är ju grunden till att vi ska ha ett fungerande samhälle, tycker jag. Och det är ju väldigt tydligt nu också med de senaste utvecklingarna, både med Ukraina-krisen men också det som hände här i Sverige de senaste dagarna. Hur viktigt det är att man faktiskt vårdar samhället. Jag vill bara kort säga också att jag är även regionråd och ordförande i regionala utvecklingsnämnden och har hand om folkhögskolornas, det är vi som har samarbetat med dem. Och från att ha gått från en person som inte hade väldigt stor kännedom om just folkhögskolor till att nu faktiskt vara insatt i deras verksamhet, så ser jag också hur mycket man bidrar till samhället. Och jag tror också att vi måste fundera på hur man kan göra folkhögskolorna mer kända. För att jag känner igen det här som nämndes tidigare, att man lägger kanske på mer yrkeskurser för att man vill att folk ska komma i arbete, man vill möta de branscherna som saknar arbetskraft. Men lite så här, jag tänker också att det måste man göra i samarbete med folkhögskolorna, och jag är väldigt glad över det samarbete vi har med folkhögskolorna i Skåne och tycker verkligen att vi har ett bättre samarbete nu där vi försöker ge och ta. Men utan att lägga oss i hur man sköter en folkhögskola, och det tror jag är grunden. För den styrs ju på ett helt annorlunda sätt än vad man gör med till exempel gymnasieskolor och högstadieskolor och så vidare. Så man måste ha många tankar i huvudet samtidigt när man jobbar med folkhögskolorna. Men däremot så tycker jag att folkhögskolorna närmar sig, alltså de tar mycket egna initiativ till att vilja vara en samhällsbärare. Och det uppskattar jag, för jag tror att när det kommer så här underifrån, då har vi lättare för att mötas och kunna kanske göra någonting tillsammans från det, om jag får uttrycka mig så, det offentliga tillsammans med folkhögskolorna som gynnar just medborgarna på olika sätt. Och det som jag tror är den största vinsten med folkhögskolan är att man har en helt annorlunda gemenskap.
Jag tror att folk känner att de hör hemma där, oavsett om de bor på ett internat eller man läser kurser på daglig basis. Jag tror det är en helt annorlunda inkludering än man har på andra skolor, och det tror jag är folkhögskolans styrka. Tack. Tack så mycket. Men om man tittar då, Anna, på den här frågan som du beskriver också, just den här motsättningen lite grann då, mellan kompetensfrågor å ena sidan och det med demokrati och delaktighet och den andra. Vi har ju ett samhällsklimat kanske där det finns väldigt starka drivkrafter och mycket, vi har ett starkt samtal om arbetsmarknaden, som måste få in på arbetsmarknaden tidigt. Vi måste, alltså de formella kraven och så. Vad är din bild, du som folkhögskolepolitiker någonstans, hur upplever du att man klarar den dialogen och att du tar den dialogen i ditt sammanhang? Jag tycker att man, i alla fall i Skåne, och med de erfarenheter jag har, så tycker jag att vi har en balansgång där det blir väl lite så här att vi vill ju inte förändra folkhögskolorna, men däremot kan vi ha ett samarbete som gynnar även vårt uppdrag från regionala utvecklingsnämnden, så är det ju nästan en win-win för oss båda. Men jag tror att det är viktigt att man från folkhögskolan är tydlig med här är gränsen nådd och ändå kan förklara varför. För jag tror det finns en stor okunskap vad som är folkhögskolornas själva grunduppdrag bland gemene man. Så att jag tror att det är viktigt att man är tydlig med var gränsen går. Men jag tycker också att det är viktigt att folkhögskolorna är med och bidrar till samhällsutvecklingen. För de är en annorlunda institution och det tycker jag vi ska värna om. Så det gäller hela tiden att hitta den här balansen. Och där är ju dialogen jätteviktig. Och sen också att man får acceptera att ibland ser vi inte överens. Men vi har ändå respekt för varandra och nästa projekt eller nästa diskussion kanske vi blir överens. Och jag tycker ändå att vi börjar hitta de förhållandena i alla fall i Skåne. Och jag hoppas att man gör det i övriga regioner med. Sen kan jag ju säga att rent generellt så tycker jag att diskussionen kring folkhögskolorna är relativt låg. Vi har ju haft en diskussion kring mobilitetsersättning och så vidare och äntligen rott den i hamn. Men det har jag tydligen fått berätta för mig att det har man diskuterat väldigt, väldigt många år. Och på något sätt så tror jag det är viktigt också att man faktiskt tar diskussionen rent nationellt så inte man har bra relationer i vissa delar av vårt land och mindre bra i andra delar, utan det finns mer tydliga idéer från kanske Folkbildningsrådet eller så vidare som når ut till andra politiker också och andra samhällsinstitutioner. Just det. Men tack så mycket. Avslutande väldigt snabbt, har du något medskick till, för nu är många som lyssnar från olika håll, det är både politiker, tjänstemän och många inom folkhögskolevärlden. Har du något medskick till folkhögskolan, något som tycker det är viktigt att de som verkar inom folkhögskolan har med sig för att liksom prata just om hur man kan prata om just det här samhällsengagemanget? Jag tror det är viktigt att man jag brukar, det är ju likadant med politik, man måste ju prata så folk förstår. Och jag tänker där att det har ju jag som politiker en resa att göra, men jag tror också att folkhögskolorna måste kunna förmedla det på ett sätt så att, och nu ber jag om ursäkt om jag provocerar någon, det inte upplevs flummigt, därför att då tappar man ju en hel del personers intresse. Och jag får ju vara ärlig och säga att jag var väldigt skeptisk i den början, jag tyckte det var lite flummigt. Men nu har jag en helt annan förståelse för att jag har träffat väldigt duktiga människor, rektorer, ordförande för olika folkhögskolor och så vidare. Och bildat min egen uppfattning. Men på något sätt så måste man förmedla det så att inte det uppstår förvirring vad egentligen en folkhögskola är för någonting. Tack så hemskt mycket för det, Anna. Och vi kommer tillbaka till dig snart. Men nu släpper jag in Gunilla. Hjärtligt välkommen du också, och ställer lite samma fråga till dig som jag ställde till Anna. Vill vi ha samhällsengagerade medborgare? Det är ett viktigt mål. Ja, absolut. Men det måste vi ju ha. Vi ser ju i länder där vi inte har det vad som händer. Så det är klart att vi måste ha det, och det är en av de viktigaste uppgifterna för folkbildningen, både folkhögskolor och studieförbund. Att just de här som inte kanske har haft, precis som sades innan här,
just att de som inte har varit så jätteaktiva faktiskt när man går på folkhögskola eller går en studiecirkel, hitta sig själv, få större självförtroende och ta plats. Men vi har ju en diskussion i samhället också, och liksom det efterfrågas ju ofta från folkhögskolorna. Nu ska ni utbilda fler och fler med liksom som svarar mot formella krav och så. I vilken utsträckning så ställer politiken krav på att man jobbar med samhällsengagemanget i folkhögskolan? Ja, alltså jag skulle vilja säga att vi är nog lite för dåliga på det. Vi pratar alldeles för mycket om just den kompetensbiten och ser också folkhögskolan, om jag nu sätter mig på riksdagsledamotsstolen, ser också det som en del i utbildningskedjan som är viktig för att vi ska se till att folk kommer i arbete. Men alltså sådana här böcker och rapporter och liksom allt vi vet visar ju att det som ändå är viktigt, det är ju mötesplatsen. Där man möter människor från, med annan bakgrund, vilket vi ju kanske inte gör på så många ställen. Förr gjorde man det i skolan. Idag är ju skolan så uppdelad, så att idag möter man ju samma personer som man är själv. Så därför är ju folkhögskolan än viktigare just för att möta de som inte har mött annars i samhället. Så jag tycker att bildningsdelen nästan väger över, måste få väga över, för vi har så många andra utbildningsinstitutioner där vi kan ha fokus på kompetensen. Det är med det inte sagt att vi inte ska ha det, men om man måste välja så tror jag ändå att det är viktigare med delaktighet och demokratidelen. Vi kan ju se, alltså, i samhällsdebatten idag så finns det ju, tycker jag mig ändå se, att folkbildningen utmanas mer i diskussioner och resurser ifrågasätts, upplever jag i alla fall. Från min horisont en större, att det ifrågasätts mer. Finns det en risk att det här med det här samhällsengagerade och bråkiga och fria och frivilliga, att det får stå emellan när samhällsdebatten om folkbildning ser ut som det gör? Nej, men jag tror att det handlar mycket om att man inte vet, ungefär som Anna sa. Alltså man vet inte vad det är för någonting förrän man själv faktiskt kliver in och tar ett ansvar eller själv går på folkhögskola eller deltar i en studiecirkel, vad man gör. Det är då man får kunskapen och inser att ja, men det måste ju vara fritt och frivilligt. För annars är det ju någonting annat, annars är det ju inte folkbildning. Och det är det, tror jag också, som vi på nationella sidan, alltså nationella politiker, ibland är inne och tassar på fel, alltså när vi riktar specialdestinerade statsbidrag och så här, då är vi på fel väg. Det är inte hit vi ska ha dem, utan här ska vi istället öka liksom bidraget, och så får man använda det på bästa sätt. För det gör man ju, det ser vi ju, att man använder det på bästa sätt. Men det är svårt, tror jag, när många inte riktigt vet vad menas med fritt och frivilligt. Vad är särarten för någonting? Vi behöver prata mycket, mycket mer om det, och inte minst i våra politiska partier. Vilket politiskt parti vi än är, så behöver vi höja liksom kunskapsnivån. Vad är ditt medskick till politiker och tjänstepersoner och andra som lyssnar på det här seminariet och tar del av det efteråt? På vilket sätt kan samhället stötta just den här särskildheten som vi pratar om? Ja, men som du säger, att inte vara där och peta. Alltså att, men alltså, man kan ju komma på besök och man kan sätta sig in i, vi har pratat massa varför, alltså det fanns massa teorier som ingen av forskarna här ville säga vilken faktor det var som, men våra deltagare är ju många timmar i skolan tillsammans i grupp, och då har man ju chans att det fria då i att inte ha en kursplan, att lägga upp den, att få vara med och tänka till och bli någon i det. Alltså det fria i det, och att vi som skolor också kan säga, men vi lägger upp det så här. Den är jätteviktig. Men jag tänker att vi behöver också bli bra på att berätta om det här, som i en sån här rapport, eller att vittna om det. För att, och det F-ordet som du sa, Anna, flum, det brukar jag så här förbjuda. För jag tycker att det har varit en självbild som jag oftast har från oss själva. Inte kanske att andra säger det, men att vi inom folkhögskolan är rädda för det. Och då tänker jag att då måste ju vi sluta prata om det. Så här, vi är inte flummiga. Vi håller på med bildning. Det är det minst flummiga man kan hålla på med. Så att liksom få lite ryggrad där och vara stolt över det. Och då tänker jag att en sån rapport faktiskt kan hjälpa till med det. Så det tänker jag, att komma ut och kolla på våra folkhögskolor. Vi är jättestolta det vi pysslar med. Vi är också så här duktiga på att använda statsbidragen. Så att, ja. Ja, men jätteroligt. Nu tänker jag, ni ska alldeles snart få säga några
ord till, men nu ska vi släppa in er som lyssnar i form av Tor som ska få berätta om det har kommit in några fler spännande frågor. Ja, tack Peter och tack panelen för spännande samtal så här långt. Vi har fått in en fråga från Arki eller Arsi och den lyder så här. På vilket sätt blir deltagarna engagerade? Vad är det som skapar det och vad gör folkhögskolorna? Jag skickar frågan till Felicia. Ja. Och jag frågade mina lärare innan jag gick hit. Mm. Så sa jag så här, vad tycker ni? Och då hade vi en jättelång lista som många gånger stämde överens med det som står i rapporten. Men jag tänker några saker som vi inte tagit upp idag. Kanske så här, genuina frågor, att vi har möjlighet att ställa det. Vi har ett omdöme på allmän kurs. Alltså vi sätter inte betyg i så här små, små grejer utan vi kollar på helheten. Då kan man som lärare faktiskt ställa genuina frågor. Det behöver inte vara så här kontrollfrågor utan man kan på riktigt ställa frågor som man vill veta svar på. Det påverkar inte direkt liksom, om ett betyg kanske. Att man får vara med och påverka som jag sa innan med kursplan och så. Att lärarna är engagerade som vi anställer. Alltså vi pratar lite om gymnasielärare men vi anställer ju folk som har ett engagemang. Som tycker att det är viktigt att vara med och tycka till och påverka samhället. Och det smittar ju, så det smittar mellan lärare och deltagare. Och deltagare emellan och sådär. Så att det är den här smittan som finns. Och sen så samtalet då. Att man har lång tid på sig. På allmän kurs kan man ju gå flera år om man känner att man inte liksom är klar riktigt. Och att så här, man blir van vid olikheter, var det en lärare som sa också. Vi är fortfarande, alltså grupperna är ju åldersblandade oftast. Det har man inte varit med om man har gått gymnasiet tidigare kanske. Man kommer från olika bakgrund, det kan vara olika klassbakgrund eller olika etniciteter. Och det blir man van vid. Och det är klart att det är lättare att gå in i en förening efteråt då eller så. För att då har man ju suttit och harvat ett år kanske. Eller ett halvår om det var en sån kurs. Och så ja, det är i alla fall några av de grejer jag tog med mig från Jocksbergs folkhögskola. Klokt, tack. Anna eller Gunilla, någon som vill spä på? Men jag kan bara förstärka det, liksom just det där som jag sa förut också, att man faktiskt träffas och att man träffar människor med annan bakgrund än sin egen. Det är just ju det som är det stora, stora plusset. Just det. Mm. Jag vill också tillägga det att det är åldersblandat tror jag är en jättefördel. För man får andra insikter när man blandar åldrar. Jag har inte gått på folkhögskolan men jag läste på komvux och det var det bästa året i mitt liv. För då läste jag med folk som var 30, 40 eller bara 5 år äldre än mig själv. Och då blir det en bättre dynamik i klassen. Vi behöver sådana mötesplatser. Tor, har vi fler frågor som har hunnit komma in? Det var allt som fanns on record just nu. Just det. Så ni har fortfarande någon minut till på er. Vad spännande. Jag tänkte då passa på att fråga också, för vi pratar mycket om internat och sådär. Det är en diskussion som hela tiden finns i folkhögskolevärlden. Du sa, Felicia, att internat är en annan fråga, men vad är din bild? Alltså, vilken roll spelar internatet? Jag säger det för att vi har ett jättelitet internat. Så jag tänker, ja, och då tänker jag att vi har, för har man internat så får man vissa saker gratis. Alltså man får en social samvaro lite gratis för att man bor där och så. Och jag tänker, har man inte det, då får man jobba på andra sätt. Man kan jobba med, många skolor har ett kök så att man har kanske obligatorisk lunch. Alltså att man skapar sådana mötesplatser på skolan. Så tänker jag att man får göra. Och jag tänker, alltså filialer kan man ju, för det har ju varit en sån också, så här, hur blir det när man delar upp? Och där tänker jag att det är bra att ha den diskussionen för att det är en risk. Tänker när man får ju det här mikrokosmoset med allmän kurs kanske, särskild kurs, och där har man sett förut i tidigare rapporter att det är lite olika människor som går på de här kurserna och då finns det ju en poäng att blanda dem. Men det tror jag att många skolor som har filialer, de har förmåga att göra det ändå, men man måste ju anstränga sig mer. Så att det finns en risk i det, ja visst. Men det är ju många skolor som inte haft internat i många år nu, tänker jag. Alltså om man jämför med när man startade för mer än 100 år sedan, så att det tänker jag
det är bra att vi pratar om det så, men det är inte den största faran för folkbildningen just nu. Liksom, eller så. Mm. Men, och jag kan passa på att fråga er allihopa då, just den här frågan om distans. Finns den diskussionen hos er i Skåne, Anna, om distansundervisningens betydelse och hur det gör att den här, liksom, ja, man ska använda sånt också som social träning eller samarbets, just det som man får vid sidan av undervisningen, att de sakerna lite grann försvinner när det blir distansundervisning. Har ni en sån diskussion i Skåne också? Jag tänker ju att på, inom folkhögskolan men även i universiteten och andra utbildningsinstanser så diskuteras den här frågan mycket. Om jag får ge en personlig reflektion så tror jag att det är viktigt att man har sociala kontakter, för det att oavsett om det är folkhögskolan eller annan institution så är ju den sociala träningen är ju jätteviktig för att man ska sen komma ut och göra arbetslivet eller vad man nu vill göra efteråt. Och jag tror att jag är orolig för att allt fler sitter på sociala medier eller sociala utbildningar, lever sina liv allt mer hemifrån och kanske har sina vänner på nätet. Och det tror jag kommer bli en jättestor utmaning för samhället längre fram, som vi får fundera på hur vi ska hantera. Så jag tycker att man måste jobba mer med det här med social samvaro där man faktiskt träffas. För det är en helt annan sak, tänker jag. Ja, nej men jag håller med om det. Alltså det vissa delar av utbildningen passar säkert bättre med distans. Alltså jag är ju själv en sån där som har gått min högre utbildning genom att plugga på distans. Funkar jättebra när man liksom, ja, ska ta en examen. Men folkhögskolan blir ju någonting helt annat, eller folkbildningen överhuvudtaget. Just det där med att faktiskt mötas är ju viktigt. Men samtidigt som det säkert finns delar av den utbildningen som ni har, eller den samvaron som ni har, som man skulle kunna göra på distans. Men jag tror också, precis som du säger, att det är en fara i att man inte ser så, att man idag till och med inte ringer utan man smsar eller är med på chattar. Alltså, vi har tappat jättemycket av det där som fanns när jag var yngre. Mm. Mm. Absolut. Då får jag säga tack så mycket till panelen, och så ska vi göra en liten snabb ommöblering igen och återigen släppa in forskarna för en liten slutkommentar. Ja, ni har suttit och lyssnat här i ett angränsande rum på både de frågor som har ställts och vad vår eminenta panel har sagt för någonting. Har ni några reflektioner, eller vad har ni för reflektioner på det som har sagts? Nej, men om man får hugga på den här sista liksom, samtalet om folkhögskolan som en mötesplats, så tror jag att det är oerhört centralt också för de aspekter som vi är intresserade av, engagemanget. Alltså att mötet mellan allmän och särskild kurs som ett exempel är betydelsefullt för engagemanget, och det vittnar våra intervjuer om på skolorna, när man i organiserad form får träffas över de gränserna. För det är ganska olika, eller det är deltagare med väldigt olika bagage i de där. Och att bli inspirerad av varandra och se och lära av varandra som deltagare ser vi har betydelse för motiven och resurserna för att engagera sig. Och det tänker jag kan vara en sån där fråga som man kan ta med sig in i de andra diskussionen också, om filialerna. Det är väl ofta så att filialerna blir allmänkursare i stadsmiljö, skilt från liksom moderhögskolan. Men om man av andra skäl måste hamna i en sån situation, vad tar man till då för verktyg för att inte missa mötet? Så när man separerar det väldigt mycket så mister man någonting i det här. Ja, i det här hänseendet, ja. så tror jag man kan säga att man gör just det. Och när mötena är helt centrala. Vi har ju sett det där när vi är ute i våra fallstudier, att alltså motion, idrottshallar skapar också möten, förutsättningar för det Erik talade om, alltså de här olika kulturerna eller grupperna av medborgare som möts under folkhögskolans tak, och där ingår ju också lärarna.
det bästa är ju där de konfronteras med varandra i alla andra livssituationer. Någon nämnde måltiden, hon som är rektor. Det är ju oerhört viktigt alltså. Mm. Där vi har sett att man inte separerar det skiljer sig stort från där det är en framgångsfaktor. Ja. Precis. Alltså det är en vardaglig, det här Erik var inne på när du talade med oss tidigare, alltså det här hur man vardagligt strukturerar det, det handlar inte bara om hur man kommer till tal så kan ta del av undervisning och så, utan det är ju en vardagskultur som man har haft i folkhögskolan och som är oerhört viktig och som till mycket stor del faktiskt saknas i den ordinarie skolan, inte minst i vuxenundervisningen. Tack så hemskt mycket, och då i och med det så tackar vi både forskarna, vi tackar panelen och inte minst alla er som har suttit där ute i dessa mikrokosmos av engagemang och i olika förvaltningslokaler och annat liknande och där hemma vid denna morgon har följt den här diskussionen. Den här rapporten ligger ute på Folkbildningsrådets hemsida, återigen ett engagerande mikrokosmos. Det går också att beställa hem för att fördjupa sig i svaren och resonemangen. Det finns jättemycket mer än det vi hunnit säga under den här diskussionen. Så ha en fortsatt trevlig dag och en trevlig helg, och vi ses.